Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Nummer 2 KitKat Meras öppnar bra, men här kommer utifrån också nummer 7 McIlroy och nummer 8 Ice Cream. Tuff körning. 2 KitKat Meras, 7 McIlroy, 8 Ice Cream. Galopp för nummer 4 Kenjin. Men 2 KitKat Meras behåller ledningen. 7 McIlroy backas ned i rygg och som tredje häst nummer 8 Ice Cream. Längre ner som fjärde nummer 6 Jasp. Diskvalificerad häst nummer 4, Kenjin Gustav Johansson. 500 meter har öppnats efter en 11,6. Drygt 2 varv från mål leder nummer 2 KitKat Meras. Före 7 McIlroy, fram utvändigt 5 Go Kenneth Go. Sedan har vi 8 Ice Cream och nummer 1 Donna Barroso. Fjärde par invändigt för 6 Jasp, i andra spår nummer 9 Olympus Steel, som i ryggen nummer 10 Light the Lamp. Invändigt finns nummer 12 Cougar och så avslutar nummer 11 Fighter Kronos. Nummer 2, KitKat Meras i ledningen. I rygg nummer 7, McIlroy. Utvändigt nummer 5, Go Kenneth Go. Här kommer via tredje spår nummer 10, Light the Lamp. Samtidigt som 1000 meter passeras efter en 16,9. 1500 meter till mål med 2 KitKat Meras i ledningen. Först häst i andra spår nummer 10, Light the Lamp. I rygg på ledan finns 7 McIlroy, i andra spår nummer 5, Go Kenneth Go. I tredje par invändigt nummer 8, Ice Cream. I andra spår nummer 1, Donna Barroso. Sedan är det 6 Jasp och 9 Olympus Steel. Avslutar, det gör sedan nummer 12, Cougar och 11 Fighter Kronos. 2 KitKat Meras, 10 Light the Lamp, före 7 McIlroy och 5 Go Kenneth Go när hästarna går in på slutvarvet. Via tredje spår kommer nummer 11 Fighter Kronos. 900 meter återstår. 2 KitKat Meras och 10 Light the Lamp, före 7 McIlroy, 5 Go Kenneth Go. I tredje spår 11 Fighter Kronos, tredje par invändigt för 8 Ice Cream. Mellan hästar finns nummer 1 Donna Barroso och invändigt är 6 Jasp. Sedan är det också 9 Olympus Steel och nummer 12 Cougar. Mitt på sista bort till långsidan leder 2 KitKat Meras. Utvändigt nummer 10 Light the Lamp. Rygg på ledaren 7 McIlroy, framme som fjärde häst nummer 11 Fighter Kronos, femte nummer 8 Ice Cream. Sedan är det 6 Jasp och 9 Olympus Steel. Men mitt i sista kurvan leder 2 KitKat Meras, halva längden före 10 Light the Lamp. Där bakom 7 McIlroy och 11 Fighter Kronos. På väg in på upploppet så leder 2 KitKat Meras med 10 Light the Lamp på utsidan. Längre ut försöker nummer 11 Fighter Kronos. 2 KitKat Meras leder före nummer 7 McIlroy. 2 KitKat Meras före 7 McIlroy. Nummer 2 KitKat Meras.